Vad är coronavirus? Det finns ett stort antal virus som tillhör coronavirusfamiljen. De flesta finns hos olika djurarter. Endast ett fåtal virustyper kan smitta mellan djur och människor. Det finns idag 7 coronavirus som kan smitta och ge upphov till sjukdom hos människor. 4 av dessa virus är vanliga och orsakar förkylning. Varianterna SARS och MERS-coronavirus orsakar betydligt allvarligare luftvägssjukdom. I slutet av 2019 upptäcktes ett nytt coronavirus i Kina som kan smitta människor. Sjukdomen som det nya viruset ger upphov till kallas COVID-19.